och välkomna till I Just Want To Be Cool. Idag ska vi leva som... Och där tänker jag att man klipper och så är vi liksom vikingar! Du är ju fan inte ens klädd som viking. Nej, jag tänkte att det är lite mer bekvämt att vara klädd så här. Det här är ju inte en viking, du är en riddare. Men riddare kom från förr i tiden ju. Vad gör du? Nej, det där är mitt svärd! Hade de silvertejp på vikinget? Ja. Det hade man faktiskt. Tycker du att jag ser ball ut med min video? Ja, jätteball, Viktor. Ser ut som han i Game of Thrones. Eller House of Dragon. Ja, precis. Han, ja. Alltså, jag hatar det här. Det är liksom så här typiskt stockholmare. De kommer någonstans som är utomhus och bara åh, jävlar, det är tillbaka i tiden. Men det är ändå en viking. Ja, men det här är en exakt replika av huset som jag bor i hemma. Här har jag min säng där jag ligger och lyssnar på vättarna och på näcken utanför. Min pall, om jag behöver sitta på min pall. Golv. Vad är det som är så mycket bättre med det här? Alltså... Det handlar om att det ska vara svårt att leva. Viktor. Så du? Jag vill bara säga vilken cool dräkt jag tycker du har. Jag vet. Du vet någon som inte tycker du har cool dräkt. Joel. Joel hatar din dräkt. Vad fan är jag hör? Vadå? Du snackar skit i min dräkt. Du har klätt dig som en riddare när du vi kom överens om att vi skulle göra den här videon om vikingatiden. Säger du på riktigt att din dräkt är bättre än min? Det är exakt det jag säger till dig. Jag tror det bara finns ett sätt vi kan lösa det här på. Vad duktig du var, Joel. Ja, tack så mycket. Kom igen, Viktor. Vi har inte hela dagen på oss. Kom igen, Viktor. Vi har inte hela dagen på oss. Nu, eftersom jag halshög Viktor och vann förra tävlingen, så får jag bestämma vad vi ska göra nu här i vikingabyn. Släpp den där! Och det vikingar gör, det är att plundra. Så här inne har vi ett rum vi alla ska få plundra. Man har 20 sekunder på sig och den som plundrar mest vinner. Nu kör vi! Ja! 10 sekunder kvar, Joel! 5 sekunder, Joel! 2, 1, 0! Jag har allt! Först och främst, den här saken. En sorts buttplug, typ. En fin skrut. Den tredje saken. Ett till svärd. Smaragd. 5 saker. 5 saker. 8. Emblemet. 9. 9 ja, saker, ja. Wow! Ja. Då är det väl dags för min tur. Gör mig inte besviken nu, va? Jag är besviken genom att slå dig, eller jag är besviken genom att inte vara bättre? Ja, färdiga, gå! 10 sekunder kvar! 3, 2, 1! En duk. Två grejer. 3, 4. Hand of the king. 6, 7, 8, 9. Buttplug. 16, 17, 18, 19. Mycket bättre än vad du gjorde, och du ska ju vara hövding. Det känns som att jag borde vara hövding nu. Men det är inte över än. För nu är det Viktors tur. Jag ser ingenting. 10 sekunder kvar! 2, 1,
Noll! Men oh my fucking god, Viktor! Vad? Viktor, de sa att vi specifikt inte fick ha sönder någonting. Hoopsie doopsie. Okej, okay, ja men Viktor, vi går till nästa segment. Ja, jag kommer. Ja, bra. Oh my fucking god. Jag börjar känna mig hemma nu, Ara. Var det menat någonting annat för mig än att bo på Södermalm? Anker? Du hatar ju fåglar. Men jag älskar dem nu, känner jag. Jag börjar känna att jag kanske vill göra någon slags revolt. I mitt hjärta så bultar hjärtat av Nils Dacke. Vad fan är Nils Dacke? Vet du vem Gustav Vasa är? Ja. Nere i Småland så var det så här, Gustav Vasa fuckade upp allting för oss. Och då kom Nils Dacke där och gjorde uppror mot Gustav Vasa. Det är det du ska emot. Det är det jag ska göra. Jag ska göra uppror. Kolla vad jag gör med din muff. Även på vikingatiden blev man hungrig. Därför ska vi nu göra riktig vikingamat. Gud vad kul. Emil, du får inte vara med. Och då är det här bara för att jag vann över dig i plundringstävlingen, Joel. Jag skulle kunna hoppa den här faktiskt. Alltså ifall jag får välja. Men Viktor, du ska vara med. Vi är ändå tidsenligt klädda. Det är inte. Jo, jag vinner hela tiden mot dig. Eller jag menar... Det handlar om att jag vann över dig. Nej! Vi ska göra varsitt vikingabröd. Och den som gör det bäst vinner. Ja, nej, men jag ska göra en klassisk en vikingataco ska jag göra. Fanns det verkligen tacos på vikingatiden? Nej, jag ska göra mat. Åh nej, då. Vad? Jag ska börja känna så här. En smörkniv ramlar ner. Akta, alltså det kommer ner smutsigt. Alltså det blir så dåligt. Så har man smör på så här. Och så bara lite krydda. Lite sån här. Vad är det för något? Är vikingapuder? Är det vikingapuder? Nej. Okej, Viktor, är du redo? När vet man att den är klar då? Jag vet inte. Kolla på min, den börjar bli liksom riktigt gyllenbrun och fin. Oj. Men jag tycker Viktor ser ju mest juicy ut. Ja, men min kommer se juicy ut. Vad gör du, Emil? Nej, jag tänkte laga lite mat. Ja. När fick du de där kläderna, Jennifer? Så du nu? Du håller väl inte på att planera något uppror eller något? Nej. Så. Vad gör du nu? Jag fyller min vikingataco. Lite honung. Det är dags för provsmakning. Jennifer, ja? Ordet är ditt. Ska jag börja med Viktor? Det är gott med brunt smör på. Yeah! Ah, min vikingataco. Frost. Lite kall. Kittar jag den? Där är det kanske ingen skinka. Den där reaktionen har vi inte fått från någon annan. Den som vinner mattävlingen är... Emil! Yeah! Vikingatiden behövde ju man, som sagt, försvara sig. Därför ska vi nu smida varsitt vapen! Jag skulle vilja ha det bästa vapnet mot de där två idioterna där borta. Här har vi ett litet ämne, järnämne, som vi kan påbörja. Ja, det där kommer bli riktigt hotfullt sen, eller? Det blir ett väldigt bra skydd, kan vi säga. Oh! Så när vi har värmt upp den här, ja, då kommer jag ju lägga den här uppe på. Du slår inte nu. Nej. Ja. Okej, kör. Jajamän. Snyggt! Nu får vi värma på det lite till. Ja, till slut kommer vi få ett riktigt bra vapen. Skydd. Ja, man säger ju skydd, alltså inte vapen. Va? Nu är han klar och det här ska tydligen vara den bästa typen av skydd man kan få. Nu har du fått ett underbart skydd. Den upp och ner. Ja. Det är ett trollkors. Den där, den skyddar mot ja, alla möjliga troll och sånt där som man kan stöta på i skogen. Det gjorde du bra. Ett trollkors. Mm.
Emil! Ja? Det är din tur att smida något. Ja, ah, nej, jag har redan fixat mitt vapen. Vem pratade du med i telefon? Sluta fråga så mycket, ni får se mitt vapen sen. Då är vi redo att testa våra nysmidda vapen. Och här har vi Jerker, personen vi ska testa vapnen på. Vad är det du har där, Joel? Åh, fy fan, vad dåligt, Joel! Alltså... jag börjar med min trollkors. Wow! Vikhäran! Jag tror typ att det där gör rätt ont alltså. Det är Excalibur, endast en ädel riddare som jag kan lyfta svärdet. Och nu ska jag dräpa min fiende, Jörkan. Jerker. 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 Jerken. Jerker. Nu räcker det! Men hallå! Vadå? Vi ska leva som vikandriden, hur fick du ens tag på den? Men jag smidde den! Okej, jag gjorde den kanske inte själv, jag fick den runt hörnet här. Jag tror att det bara filmade. Kan vi rulla klippet? Ja, nu ska vi se. Men ge den bara till mig! Ge den bara till mig! Men det är riktigt bra! Okej, det är dags, Saga. Revolt! Det är revolt! Vad håller du på? Jag är Nils Dacke. Va? Vem fan? Saga, du... Dacke. Ni vet vem Nils Dacke är? Myrs Dacke! Nils Dacke! Ni är revolt! Det är... Vad gjorde du? Nästa segment. Men ska ni inte... Men vänta, ska ni gå nu? Ska ni gå nu? Ja, men vänta på mig då. Det här har ju varit en väldigt seriös video. För att vikingatiden, det var sannoliken en seriös tid. Men på vikingatiden hade man också lite roligt. Nu ska jag visa er hur man hade lite roligt. På vikingatiden. Och så här hade man alltså roligt på vikingatiden. Men vart fan tog de vägen nu då? Hallå, Emil! Viktor! Viktor! Nej, men hörni, på riktigt, vad är det här? Viktor, han spelar PlayStation 5. Jag har visat honom Elden Ring. Men det här är ju inte vikingatiden. Det är ju vikingaspel, Joel. Det är ju inte. Bra, Viktor. Visst är det lite kul med Elden Ring? Ja, men det är väl det. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och tack så jättemycket till Vikingabyn Storholmen för att vi fick vara här och filma idag. Nu, Elden Ring. Wow! Oh.